resten av färjorna kan jag låta. Hej! Hej! Jag tror att det var svitten. Ja, det är först. Igång! Bra om sånt som är fint.
Yeah!
Susanna. Och så kommer en här. Blinkersvimjingin. Tjepa domen. Oha. Det var gott. Det var gott. Vär som en. Det var en votering. Det är gott så att vi. Thank you.
Och skilt att svia så när det är klart. Ja. Och ska vi inte svia? Och ska vattna ut. Vattna ut, ja. Att jag sätter det här två dagar. Det var gott att täcka den. Vem vill ha satsmatchen? Jag kommer jag gå. Thank you.